Hej, välkomna till Erik Ruts kulturhus. Jag heter Johan. Och jag heter Josefina. I år kommer vi ha ett digitalt öppet hus. Och det kursutbudet kommer ni kunna se digitalt från nästa vecka, det vill säga slutet på september. Länkar hittar ni här nedanför eller i slutet på film. Men nu tar vi en rundvandring. Häng med!